hörni, det är så länge sedan vi sågs senast här på YouTube. Det känns verkligen som att det är jättelänge sedan. Det är ju en massa år sedan sist. Jag är gravid. Idag går jag in i vecka 19. Ja, vad är det mer som har hänt? Ja, men det är väl typ... Ojsan. Det är väl typ så här huvudgrejen som har hänt, om man säger så. Och därav också min frånvaro, för att jag har inte mått jättebra. Jag tänker att vi kan prata lite mer om det sen. Men jag ska i alla fall ta med på den här dagen. Jag är på väg på en sån här brudtärnebrunch. För att jag och några andra tjejer ska vara brudtärnor till min bästa kompis. Och vi ska, ja, liksom ses och snacka ihop oss och diskutera klänningar och lite sådana saker. Så det ska bli superkul. Och sen så ska vi även... jag tänker på mig och Douglas. Vi ska även iväg sen på en lunch nere på stan, för att Lukas är väldigt nära vän till mig. Även Alice gudfar fyller år idag, så vi ska luncha med han och ja, lite så. Alice har sovit hos mina föräldrar i natt. Vi hade lite egen tid igår och skulle gå på en restaurang. Jag kan berätta om den sorgen sen, för det blev bara så konstigt alltihopa. Så jag ska åka och hämta henne sen och bara myskväll, hon och jag, för Douglas ska iväg. Så välkomna i alla fall, jag tänker att vi ska catcha upp lite senare. Så får ni bara hänga med tills dess, helt enkelt. Så hörni, nu har jag lunchat. Det var ju super trevligt. Och vi hade också jättemysigt på brudtärnebrunchen. Klockan är nu 2:45. Det är fortfarande ljust ute. Så skönt faktiskt. För att när jag jobbar så åker jag till jobbet när det är mörkt och åker hem när det är mörkt. Så det är bara, det känns som att man blir lite piggare av att få se lite dagsljus så här på helgen. Men jag har precis sagt hej då till Douglas som har åkt iväg. Vi ses inte förrän imorgon. Och nu så är jag på väg till mina föräldrar för att jag ska gå in och ta en kaffe där, tänkte jag. Och sen ja, catcha upp lite med mina föräldrar helt enkelt, eftersom Alice har sovit där i natt. Och sen så ska jag och Alice hem och bara ha mys, tänkte jag. Det är ju som sagt väldigt, väldigt kaos hemma hos oss. Vi har ju då haft en vattenläcka i det rummet som ska bli bebisrum. Och i och med det så har de varit och rivit upp golvet och fixat vattenläckan som kom från typ elementet. Och lagt nytt golv i veckan. Så då har vi dels haft alla grejer ute i vardagsrummet. Och sen så har vi varit och valt färg och köpt målargrejer. För vi hade tänkt att vi skulle måla i helgen också. Vilket vi inte kommer hinna nu, eftersom att Douglas åker iväg och det blir liksom mörkt om typ en halvtimme. Så blir nog det att måla nästa helg. Så vi måste leva i det här kaoset hemma i en vecka till, vilket är jättejobbigt. Jag kan visa er när vi kommer hem vad jag menar. Jag tycker att det är jobbigt att visa upp kaoset, men jag tror... Oj, ursäkta mig. Jag tror att ni kan känna att det kanske kan kännas skönt att se sånt som man kan relatera till. Det vill säga att det är kaos. Jag är ju sån här person som älskar struktur, ordning och reda. Vill gärna ha städat runt omkring mig, för då mår jag som bäst. Så att det ser ut så här hemma gör ju inte mig lugn direkt. Nu ser jag att de står och väntar på mig, så jag ska springa in. Hej hörni, det är några dagar senare och jag tänker att ni ska få hänga med idag också, för att jag tycker att det blev väldigt kort. Och sen den kvällen så spydde Alice och då vill jag inte fortsätta videon, så vi fortsätter idag istället. Vi är i alla fall redo, jag ska åka och ta coronavaccin och sen ska vi åka och äta lunch hos min mormor. Och sen tänker att vi ska catch upp lite. Och om tid finns så ska vi börja maskera in i bebisrummet inför att vi ska måla där.
Och jag vill också vara med. Och du vill också vara med, såklart. Så vi fortsätter videon helt enkelt idag. Och det är typ 3 dagar senare kanske. Så hörni, nu är den tagen och klar. Och jag måste säga att det kändes så skönt. För att hon som tog mitt vaccin, hon var barnmorska. Så att hon berättade lite så här om att det är mycket skriverier bara om gravida och vaccinet. Men att man kan vara helt lugn att det är säkrare att ta det än att riskera att få covid när man är gravid. Hon var jättegullig verkligen. Och jag satt kvar i 15 minuter och fick ingen reaktion, som tur är. Men jag kände redan när de tryckte in den att jag kommer nog få ont i armen. För jag tror att jag spänner mig lite. Men nu ska vi åka till min mormor. Alice och Douglas sitter i bilarna på parkeringen. Så jag ska springa iväg till dem. Och sen åker vi och lunchar och hänger lite hos min mormor. Det är planen. Nu har vi varit hos min mormor och morfar och ätit lunch och fikat. Douglas åkte till jobbet och nu så är vi på väg därifrån. Jag har precis sprungit in på en mack här i närheten och köpt snus till Josse. De har fått corona så jag ska bara lämna det här utanför hennes dörr. Så hon kan klara sig i karantänen. Vad ska jag säga? Jo, jag springer in på den här macken i en tight ribbad klänning. Så man ser ju alltså gravidmagen ganska tydligt. Och jag kände hur han i kassan kollade på mig och tänkte, är du dum som snusar när du är gravid? Men det är ju inte till mig. Men det var lite speciellt att köpa när man är gravid. Jag som dessutom alltid snusade det här innan. Hur som helst, vi åker och gör det. Och sen så ska vi åka vidare, hämta lite paket och köpa techpack. Kanske på Rusta eller något ställe som finns i närheten av de här ombuden som vi ska till. Så kanske vi kan öppna de paketen tillsammans sen. Jag tror att ett av dem är bebisgrejer faktiskt. Den här delen av videon är i samarbete med Chiquel och jag ska visa lite favoriter ifrån dem. Och ett hett tips är att de har väldigt fina kläder som passar under graviditet. Exempelvis... Nej men! Ja! Oh shit, det var en lampa här idag. Typ som den här, ribbade klänningen. Jättefin. I blått. Ni ser, nu har jag en sån här jättefin... som skön BH under som man skön att ha när man börjar få lite tuttar så här under graviditeten. Men det här är i alla fall den första. Jag hade även en vit klänning i... Vad heter det? En vit klänning i första delen av vloggen som också är ifrån Chiquel. Jag kan lägga in en bild på den här. Och den är också jättefin. Och den har ju ett band i midjan som man kan knyta precis över, vilket uppskattas mycket. Då framhäver man magen ännu mer. Jag tänker att jag ska byta om så ni får se de andra alternativen också. Allt som jag har från Chiquel är i ribbat material, eller ribbstickat kanske man säger. Och ni kan även passa på att använda den här, jag kan inte prata, den här rabattkoden om ni ska gå in och shoppa någonting på Chiquel. Jag har även skrivit giltighetstiden på den här och så. Jag känner att jag är andfådd som bär Alice. Och ska stå så här och prata samtidigt. Så jag byter om helt enkelt så ska ni få se lite mer plagg från Chiquel. Här har vi då nästa som är en vit, lite typ vidare modell. Lite så oversize. Magen syns inte lika tydligt men den är väldigt så här typ slapp och bekväm. Åh, akta lampan Alice. Också väldigt, väldigt stilig. Den här hade jag exempelvis när jag och Douglas var ute och käkade i lördags. I fredags. Jag tycker att den kändes lite mer uppklädd. Jag hade lite större smycken och sånt där. Och sen så just med det här med kragen och knapparna. Och sen en sån här detalj bara som hur den är ribbad så här. Ja, jag knäppte den här knappen igår. Ja. Vad sa du? Jag knäppte den här knappen. Ja, det gjorde du faktiskt. Ja. Det stämmer. Den här får absolut 10 av 10. Den är väldigt stor, bekväm, jätteskön när man är gravid. Behöver liksom inte ha
små tajtare typ strumpbyxor under, utan du får verkligen släppa lös på allt, om man säger så. Exempelvis om man jämför med den förra klänningen som är väldigt tajt, då får du verkligen fram gravidmagen. Här får du också fram den, men inte på samma sätt. Exempelvis om du vill göra den lite tajtare, så är det bara att sätta ett bälte i midjan och passar. Och Douglas kommer hem på natten. Och så passar den här minst lika bra gravid som icke-gravid. Tänker mig att den här är väldigt skön att ha också efter en förlossning. Exempelvis om man har gjort snitt eller så. Den sitter inte så tajt och ja, ni förstår hur jag tänker. Jag gillar verkligen Chiquelles plagg. Jag länkar såklart också till alla plagg nere i beskrivningen så att ni kan kika på dem. Och så går vi vidare till nästa klänning. Här ser vi alltså en klänning där magen kommer fram ordentligt. Kanske inte jättebra trosval under, men ja, ni ser i alla fall hur den sitter. Jättefin tycker jag. Den är i beige ribbat material. Kanske något festligare i tanken på heter det, slitsen. En sån här färg är ganska svårt att ha den här tiden på året, just eftersom att jag tycker att det är snyggast att ha beige om man är lite brun. Men det här var en ganska tillåtande beige. Det såg liksom inte konstigt ut, utan den såg snarare lite krämigare ut än att man såg jätteblek ut, som sagt. Den är nu, tänk bort BH:n som jag har under, men ni ser bara som detaljer så här. Ja, ni ser. En sum som går ut så här. Jag tyckte att den var jättesnygg. Väldigt mysig och fin. Och framhäver lilla kulan väldigt fint också. Så glöm nu inte att använda min rabattkod. Återigen, jag ska visa den första klänningen också. Den har ni sett lite i videomaterial. Men jag lägger in en bild på den här igen. Och shoppa loss. Gå in och kolla på Chiquelle. De har ett stort utbud helt enkelt. Så fortsätter vi videon. Och tack fantastiska Chiquelle för ett jättemysigt och fint samarbete på min lilla comeback här på YouTube. Jag blev helt anfådd av att göra den här halen. Mamma, ja. Var har min fling? Den där? Ja. Ja, kom så ska jag hjälpa dig då. Gud, jag känner att det blev lite väl mycket tuttar här. Jag sitter med den här framför en liten bajskorv. Jag skulle egentligen ha hämtat ett paket till, men... Det är din bajskorv. Ja. Men det blev inte så, för att jag insåg att jag hade ganska mycket grejer att bära upp. Och Alice var väldigt trött, så att jag tänkte att vi får hämta det sista paketet imorgon. Så jag hämtade ut ett paket bara och köpte golvpapp, spackel och såna här spackelspadar i tre olika storlekar. Och inser att vi glömde även åka förbi mina föräldrar och hämta ett så här extra långt skaft till rollen. Men vi ska göra det imorgon. Ja, det kan vi göra. Ja. Eller man måste hålla i grejen för att det blir bra. Ja, precis. Går det bra? Ja. Kan du knäppa den? Ska jag dra hela vägen upp? Ja. Jag fryser så mycket. Gör du? Ja. Tycker att det är lite kallt? Ja. Jaha. Jag ska vara ärlig och säga att jag börjar känna lite i armen efter den här sprutan. Annars jag så... Jag ja, om en stund. Jag ska bara prata klart med kameran så kan jag hjälpa dig. Ja. Ja. Och sen så känner jag bara så här. Jag vet inte, när man har varit ute och fart och flängt en dag så här, då har jag ett hårstrå någonstans här. Vart? Oj, vad jobbigt. Vart? På kinden? Nej. På hakan. Så? På hakan. Jag fick bort den nu. Men vad är på hakan då? Det är nästan på läppen. Ja, precis. Jättekonstigt. Här. Ja. Nej, och då tycker jag väldigt mycket om att hoppa in och bara ta en dusch för att känna mig lite fräsch. Hoppa in och sköna mjukiskläder typ. Och så. Hej då! Ska du vinka? Hej då!